Japp. Då hälsar jag Maria Press välkommen upp på scen. Landsarkivarie vid Riksarkivet, Landsarkivet i Östersund. Och kommer att tala om arkiv för alla, att förstå den digitala arkivanvändaren. Välkommen. Hej. Hörs jag bra? Ja, utmärkt. Ja, jag heter alltså Maria Press och jobbar på Landsarkivet i Östersund som är en del av Riksarkivet. Och uppe i Östersund ligger inte bara Landsarkivet, där finns också en liten forskningsinstitution som heter Nordiskt centrum för kulturarvspedagogik, NCK. Och de forskar om kulturarv och lärande. Och jag har varit med i ett sånt här forskningsprojekt som avslutades i november 2018. Det var tillsammans med arkivkollegor från Norden och Baltikum. Och det jag ska prata om nu, det är resultaten av det här projektet. Det här är deltagarna i projektet. Det var alltså NCK själv, de var projektledare och bistod med en person som är interaktionsdesigner. Sen var det arkivkollegor från Riksarkivet på Island, Riksarkivet i Estland och Ålborg stadsarkiv som var med. Och syftet med det här projektet kan man kort säga var att ta fram en rekommendation för hur arkivens digitala resurser kan främja livslångt lärande. Och vad är då livslångt lärande? I vårt projekt så tolkade vi det brett, som det lärande som sker utanför utbildningsinstitutionerna och som ofta sker i vardagen och som bidrar till att stärka och utveckla kompetenser och förmågor som behövs för att kunna utöva ett aktivt medborgarskap. Och många länder har satt upp strategier för livslångt lärande. Det finns några forskare i Norge som heter Tyler and Gibson som 2016 skrev en artikel där de kritiserade den digitisering som har gjorts av kulturarvsinstitutioner fram till nu. De hävdar att drivkrafterna bakom digitiseringen som regel har varit interna behov eller teknologisk experimentlusta och att det ytterst sällan är samhällets behov som har stått i fokus. Man menar att institutionerna också ofta likställer publicering av samlingar på nätet med demokratisering. Att man bara lägger ut en massa material på nätet så blir det demokratiskt tillgängligt för alla på samma villkor. Och den här så kallade broadcastingen av samlingarna menar Tyler och Gibson inte är tillräcklig. Och de här påståendena har varit en slags utgångspunkt för vårt forskningsprojekt. Vi menar att arkiven sitter på material som har en enorm potential för det livslånga lärandet. Livslångt lärande är dock ingenting som nämns i våra arkivs styrdokument i Norden. Där är det som regel den akademiska forskningen och en slags diffus allmänhet som står i fokus. Och vårt projekt ville därför undersöka hur arkivens digitala plattformar fungerar eller inte fungerar för att stimulera livslångt lärande. Och vad gjorde vi då? Ja, vi kartlade sajter som tillgängliggör arkivmaterial i Norden och Estland. Och så gjorde vi användarstudier på en del av dem för att analysera de här sajterna då ur ett lärandeperspektiv. Vad fungerade bra? Varför? Vilka pedagogiska grepp används på de här sajterna eller saknas? Och hur kan trender inom interaktionsdesign understödja lärandeprocessen? Det här projektet var tvärvetenskapligt. Det hade inslag både av pedagogik, arkivvetenskap och interaktionsdesign. Resultatet av det hela blev en rapport med en checklista som är nyttig för den som ska bygga eller förbättra en sajt. Eftersom alla som sitter här inte är arkivarier så tänkte jag att jag ändå måste säga någonting om de utmaningar som vi har i arkiven när det gäller att förmedla materialet vårt. Arkiven är inte som böcker och museumsföremål ordnade på ämne
utan efter proveniens. Och det betyder att man måste ha en massa kunskap om arkivens tillkomstsituation, till exempel förvaltningshistoria, för att kunna hitta till samlingarna och i samlingarna. Arkiven är inte registrerade på dokumentnivå som regel. Och materialet är ofta svårläst eftersom det är handskrivet för ett skrivmaskinens tid. Det är också en mängd problematik. Bara Riksarkivet i Sverige har 80 hyllmil med material. Och arkiven är fortfarande lite okända jämfört med bibliotek och museer i alla fall. Men inte desto mindre så är det materialet som vi förvarar oerhört viktigt. Och enligt lagar och förordningar så ska materialet vara tillgängligt och användbart för alla. Men vad vi har erfarit det är att folk behöver hjälp av arkivarier eller arkivpedagoger för att hitta till materialet och att hitta i materialet så att de kan använda det själva. Bilderna ni ser här det är från Östersund, landsarkivet där vi har satsat stort på det arkivpedagogiska arbetet för att hjälpa folk att kunna använda materialet på egen hand. Och de här insatserna som vi gör, de kräver någon form av fysiskt möte mellan arkivpersonalen och besökarna. Om man ska renodla vad det är våra arkivpedagoger gör så kan man säga att de jobbar med att skapa intresse för den nya användaren som inte riktigt vet vad den ska göra och de som inte kanske har en klar fråga från början. De jobbar med att stimulera lärandeprocessen. De ger möjlighet för medskapande och interaktion. Och de stimulerar till aktivitet på egen hand. Och då kan man nästan säga att det här forskningsprojektet som vi gjorde, det handlar om frågan hur digitaliserar man de här arkivpedagogerna? Hur kan man göra arkivmaterialet till en resurs för lärande när de här fysiska arkivpedagogerna inte finns med. I vår kartläggning som vi gjorde så delade vi in våra fynd i fyra kategorier. Den första kategorin här, det här är på engelska då, kallades vi för orientation. Det är alltså de arkivsajter som är till för att ge en överblick över arkivsamlingarna, beståndsfiler ofta. Sen har vi en som heter Access och det är de digitala forskarsalarna. Och det är de som vi fann absolut flest av, där alltså arkivmaterialet ligger användbart, digitaliserat, inskannat. Sen har vi en som heter Teaching och det är då sajter som är gjorda i undervisningssyfte för skolan. Och sen har vi en sista kategori, Participation, och det är de sajterna som är framtagna för där huvudsyftet är att skapa deltagande runt materialet och engagemang. Och de här två sista kategorierna, teaching och participation, de är som regel gjorda av andra aktörer än arkivinstitutionerna själva eller i samarbete mellan arkivinstitutioner och andra aktörer, privata eller projekt eller vad det kan vara. Ja. En av de här sakerna som arkivpedagogerna gör när den möter personer in real life, det är då alltså att skapa intresse och försöka fånga den som inte har en klar fråga från början. Och det kan kanske se ut så här. Men hur har man då försökt skapa intresse för arkivens, som vi kallar det, digitala skattkistor? Det här enorma materialet som är så viktigt och intressant. Nu är vi i Norge. Det här är ett norskt exempel. Den norska arkivportalen, det är den sajt där som besökaren möter när den vill hitta ett arkiv från Norge, från alla olika typer av arkivinstitutioner där, en samlingsportal. Och det här är vad som möter den, en helt vit sida och en sökruta på mitten och där står det sök. Och jag har själv jobbat i Norge i många år, jag vet att folk har väldigt svårt att hitta det de söker. Genom att klicka här. Man måste ju ha en himla massa specialkunskaper om arkivens tillkomstsituation och rätt terminologi och rätt namn och så vidare. Så det här är inte så enkelt och det här leder liksom inte besökaren på något sätt rätt.
I Sverige ser det ut så här. Ganska likt. Sök arkiv och sånt tom ruta. Sen har vi lite längre ner så står det då en förklaring här att det här, det är nyckeln till information om arkiv i Sverige. Och här samlas då alla arkivinstitutioners och museers arkivsamlingar till exempel. Då. Tanken att det ska samlas här. Väldigt mycket ligger här. Vi gjorde undersökningar, användarundersökningar på det här och många tyckte väl att de blev mer avskräckta än inspirerade av den här startsidan. Men det finns andra typer av sajter. Det här är Stockholmskällan. Den är gjord primärt för skolan och för den nyfikna allmänheten som är intresserad av Stockholms historia. De har inte 80 mil med hyllmaterial, som de, hyllmeter som de måste lägga ut här. Men de har en hel del material som ligger, som man har då gjort, man har gjort ett urval och tagit in. Då är det naturligtvis lite lättare. Men här gör man någonting bra. Man leder besökaren rätt. Det står här på söksidan, sök på plats, person, händelse, ämne, punkt, punkt, punkt. Man ger förslag på vad man kan söka på här. Och sen har man en ruta till bredvid där det står visa vad som finns nära mig. Och det är också ett typiskt arkivpedagogiskt trix att relatera till någonting som är nära användaren för att få folk intresserade. Och som ni ser så satsar man också mycket på det visuella, visuell kommunikation och man har vunnit Svenska Designpriset kan man se för den här sidan. Stockholmskällan har också den här, en slags mosaik där man visualiserar innehållet i sin sajt. Det är liksom tillrättalagt för den digitala flanören, den som kanske bara är nyfiken och kan scrolla runt här och se på ett väldigt enkelt och tydligt sätt vad som finns här. Och det här fungerade bra. I våra användarundersökningar fick vi till exempel det här svaret. Strukturen är modern och gränssnittet är uppbyggt som appar. Det blir roligt och inspirerande att använda. Jag lärde mig mycket eftersom jag blev nyfiken på att läsa mer om sånt jag inte ens sökte efter från början. Och det är väl det här alla webbutvecklare drömmer om att få som respons på sin sida. Jag har ju sagt att arkiv inte är sökbara på ämne. Vi registrerar dem inte på ämne. Och Michael Whitelaw, det är en forskare i Australien som har experimenterat med att göra visualisering på ett annat sätt. Att visualisera arkiv så att man visar arkivens sammanhang, kontext, som ju är så viktigt för arkiven. Och arkivens storlek. Och det här kallar man också för generösa gränssnitt. Och jag ser i programmet att någon annan kommer att prata mer om det senare. Det var väldigt roligt tycker jag. Som ni ser på det här experimentet som Michael Whitelaw har gjort så kan man då alltså se ett arkiv och dess, hur det hänger ihop med andra arkiv som har samma material. Eller hur det hänger ihop med andra delar inom arkivet som man har sökt i. Och så kan man se storleken här. Det här är ett mer äkta sätt att visualisera just arkivmaterial. Jag tycker det ska bli väldigt spännande att följa med på hans vidare forskningar och se om han kommer upp med någonting ännu mera bra för arkiven. Ja, arkivpedagogen gör också annat. De ger möjlighet för medskapande och interaktion. Då kan det se ut så här när de besöker arkivet, när man möts där. Men hur ser det ut digitalt? Ja, crowdsourcing, det är ju det man gärna använder då för att skapa engagemang och medskapande. Och det här är väldigt stort som jag tycker man har sett här nu. I både Estland och Norge och Danmark. Men i Sverige lyser det faktiskt med sin frånvaro. Jag tror inte vi har hittat någon sajt, arkivsajt där man riktigt har hållit på med det storskaligt. Den här estniska sajten här, den här har man lagt vid sidan av Riksarkivets beståndsfil. Och här kan man alltså vanliga människor gå in och lägga in material som man har och kunskap som man har om soldater från första världskriget. Och här ser ni lite gamification-metoder där på framsidan. Det visar hur många klick olika personer har fått för sina inlägg och så som kan vara triggande.
Och i Norge där har man gått en annan väg lite grann. Man har helt enkelt total integrerat den norska digitala forskarsalen som heter digitalarkivet.no. Man jobbar ihop med crowden så att säga. Människor får, vem som helst, får vara med och registrera källor i databaser precis på samma sätt som arkivpersonalen gör. Och så publicerar man det på samma ställe och den som använder materialet vet inte om det är Riksarkivet eller om det är en privatperson som har lagt in det. Vilket ju är mycket stimulerande förstås för användaren som bidrar här. Vidare så har man också ett sånt här, eller flera olika forum där man kan ställa frågor och chatta. Och här är det blandat, där är det arkivarierna och där är det den vanliga crowden som är med och svarar på frågor och leder forskarna rätt. Så det här är ju ett sätt att skapa engagemang men där också då arkivet får hjälp helt enkelt av allmänheten att utföra sina uppgifter. Och ytterligare en sak då som arkivpedagogen gör, det är ju att stimulera lärandeprocessen och stimulera till arbete på egen hand. Och den här situationen känner ni igen. Så här ser det ut på våra läsesalar. Folk kommer med en volym och ett förstoringsglas i högsta hugg och vill ha hjälp till att komma vidare i sin forskning. Och arkivarierna hjälper till så gott de kan. Men hur har man gjort detta digitalt? Ja, det vi fann i den här undersökningen det är ju att de som är absolut bäst på detta och har gjort de bästa sajterna, det är släktforskarna. Släktforskarorganisationerna har ju många sajter man har skapat. Ni känner till Ancestry säkert. Och det här är en bild på en som heter Jenny Annette. Och det man gör här det är att man satsar väldigt stort på community building. Man bygger upp sidor där folk kan kontakta varandra och hjälpa varandra och dela saker. Man delar källor som man har hittat på arkiven, lägger man ut här, arkivlistor man har hittat, vykort som man har hittat i sin släktings vind som visar hur världen såg ut då när släktingen levde. Bilder på gravar och inte minst sina egna släktträd och allt detta delar man med varandra. Sen har man då den här designtrenden immediacy använder man. Man loggar in och då ser andra att man är aktiv här och det stimulerar då dem till att ta kontakt via de här inbyggda chatt- och mailsystemen som man har här. Och då får man kan man också prenumerera på ett namn och kommer det då upp i någon annans släktträd så får man en pling i sin dator och då kan man gå in och kolla. Och det här är det många som går igång på väldigt. Så jag tycker att arkivinstitutionerna har väldigt mycket att lära av släktforskarorganisationernas webbsidor. Ja, vilka slutsatser drog vi då i vårt projekt? Ja, vi utarbetade den här lilla modellen för att förstå användarnas behov av tillrättaläggning. Vi trodde när vi startade att det skulle vara väldigt avgörande om användarna hade goda datakunskaper eller inte när de började använda en sajt. Men det visade sig att det hade nästan ingen betydelse alls. Utan det som var viktigt det var om de var erfarna arkivanvändare eller oerfarna arkivanvändare. De som var oerfarna hade väldigt svårt att använda sig av de här digitala resurserna. Och det andra som var avgörande det var om man hade en klar fråga när man besökte sajten eller om man inte hade det. Om man bara var nyfiken och se vad, om man kunde hitta någonting som var relevant. Så då tänkte vi att man skulle då kunna placera in sin användarna i den här modellen och också sina sajter och se var man behöver göra insatser för att få sajten att var rättare att använda, helt enkelt. Så har vi ju också en rapport färdig och den innehåller en checklista med mycket konkreta saker. Bland annat det här med hur man ska göra användartester, att man naturligtvis måste göra det och utveckla de här sajterna tillsammans med användarna. Testa ofta.
och tätt för att utveckla dem. Och det är många konkreta tips och råd både om såna här interaktionstrender, interaktionsdesignstrender och andra tekniska saker, men också pedagogiska saker som kan vara värda att tänka på. Listan ligger då på NCKs hemsida på den här adressen, nckultur.org. Och där kan man läsa den. Ja, det var allt. Tack för mig. Tack, nu hörs jag, va? Ja. Vad tror du det här beror på att arkiven inte riktigt har plockat upp det här med crowdsourcing ännu, eller citizen science som det också är ett annat begrepp för ungefär samma fenomen? Vi ser ju det ganska frekvent nu inom olika forskningsprojekt. Ja, alltså det är ju väldigt inarbetat i Norge till exempel. De är ju verkligen ett föregångsland här, får jag säga. Och också Estland och Danmark är ju rätt stora här, men Sverige är inte det. Och jag vet inte varför, om det handlar om att man inte har riktigt tilltro, man inte riktigt törs släppa in crowden. Nej. Eller om man vill hålla lite distans till dem och tycker nej, de kan hålla sig i sina forum. Jag vet faktiskt inte. Nej. Kanske kommer, vi får hoppas på det. Vi får hoppas på det. Ja. Tack så jättemycket. Ja, tack. Då är det dags för lunch och vi träffas återigen 2021. Tack ska ni ha.